Hei och välkommen till Paulas kök. Idag när jag så fort jag vaknade i morse så tänkte jag, "Åh, jag vill göra crème brûlée." Men jag vill inte göra den traditionella, det är inget fel på. Men man vill testa nya saker. Så då kom jag på, det finns jättemycket fläder nu. Så jag tänker ska använda fläder utan små kryp. För de vill jag inte ha. Så jag ska använda 5 deciliter grädde. Man kan blanda arvmjölk, arvgrädde. Men jag känner att jag vill bara använda grädde idag. Så. Och sen på platta. Den. Och det som giftas väldigt bra med fläder, det är rosmarin. Så jag plockar rosmarin och så blomma där. Rosmarin. Och mer fläder vill jag ha. Inget, jo. Det var en jättespindel där. Ingen nu, men jag kommer att silla sen. Och nu får den koka i svagt värme. Och sen får jag på lock så den får smak av fläder och rosmarin. Nu ska jag ha 6 äggulor. Nu är grädde varm. Och jag sätter på locket, stänger av platta och den får stå och dra i 50 minuter. Jag har ingen vanilj i min crème brûlée idag, så jag använder bara av rosmarin och fläder. Så det är första gången jag bakom på den idé. Vi får se hur det blir, men det brukar vara bra. Så på sida, lock och 50 minuter. Här har jag 6 äggulor och 115 gram socker som jag ska blanda med mina äggulor. Jag har min ugn på 160 grader. Jag har satt igång vattenkokaren så jag har varmt vatten när jag ska ha mina former. Där, nu har det bara att vila i 15 minuter, så nu ska jag sila. Det doftar gott. Det är bra kombo, rosmarin och fläder. Mm. Sådär. Ta vara på varenda droppe. Så, och nu ska jag sakta lägga i ägg. Jag vill också få bubblor som möjligt. Nu häller jag i mina små hjärtformer. Så där. 7 stycken fick jag. Och så varm vatten. Och så in i 35-40 minuter, 160 grader. Nu är min crème brûlée klar. Så nu får den stå här och kanna. Tills det är dags att bränna. Nu är min crème brûlée klar. Nu tar socker. Och sen ska vi bränna den. Det ska bli så spännande att smaka. Sådär. Var det? Klart. Nu ska jag ljudgubbe. Vad jag tänkt. Så. Den är för stor. I mitten där.
en liten så. En liten så. Och såklart fläderblomma. Så, nu är min crème brûlée klar att serveras.